Tusen tack för inbjudan. Uh, den är ära att få vara med och, och fira det här. Uh, jag har blivit ombedd att tala om den, hur liksom den uh, gemensamma nordiska arbetsmarknaden kom till uh, och det löfte tänker jag försöka hålla. Vad är bättre än en uh, historielektion uh, att, att börja, börja dagen med? Uh, men jag kommer inte att kunna hålla mig från att komma med, med, med lite uh, tankar om, om framtiden och var vi står nu också. Uh, arbetsmarknaden, den gemensamma nordiska arbetsmarknaden fyller 70 år. Uh, födelsedagen är som vi hörde, antingen den 22 maj uh, då Danmark Finland, och Norge, uh, skrev under uh, Danmark, Finland, Norge och Sverige skrev under konventionen eller den 2 ju juli då, då konventionen trädde i kraft. Så det är väldigt passande att vi, vi valde att fira just mittemellan de här datumen. Bakgrunden till konventionen så finns i det socialpolitiska samarbete som de nordiska länderna inledde kring sekelskiftet och framförallt under mellankrigstiden. Det handlar om olycksfallsförsäkringar, sjukförsäkringar, arbetslöshetsförsäkringar och försöka få dem gällande på tvärs av gränserna. Men tanken om att slopa kravet om äh, arbetstillstånd och ge alla nordbor rätt att söka arbete på samma fot som inhemska medborgare så det föddes i Sverige under... Äh, andra världskriget. För Sverige fick ta emot en hel del flyktingar från sina grannländer och man hade ett stort behov av arbetskraft för att en stor del av befolkningen låg i beredskap. Så nordbor var välkomna och de fick arbetstillstånd ganska lätt men det fordades en hel del byråkrati. Och det här gick äh, ganska okej okay, så länge det var frågan om några tusen finnar under vinterkriget. Det gick hyfsat när det var frågan om några tiotals tusen norrmän efter den 9 april 1940. Men då Hitler stärkte sitt grepp om Danmark 1943 var måttet rågat och de svenska myndigheterna tänkte liksom att äh, det här orkar vi inte med längre. Så man tog helt enkelt bort kravet om äh, arbetstillstånd för, för Nordbord, som en, som en temporär ordning. Efter kriget sen så såg man ingen anledning att återgå till det här utan istället låg den här svenska ordningen som en inspiration för en gemensam nordisk konvention. Och det var faktiskt redan 1945 som de nordiska socialministrarna enades om en sån här konvention. Uh, uh, och den här Konventionen så ratificerades också av Sverige och Danmark uh, den 18 november 1946. Och under några år så hade vi en gemensam dansk-svensk arbetsmarknad. Finland och Norge ville inte komma med för de var upptagna med att återuppbygga sina länder uh, efter kriget och ja, man var lite ängsliga för att en stor del av befolkningen skulle flytta till Sverige. Uh, men på Nordiska rådets första möte i Köpenhamn så diskuterade man uh, tre saker uh, som väckte liksom, speciell uppmärksamhet. Det första var den stora stolen för Finland, uh, för att Finland kunde inte vara med då av rädsla för vad Sovjet skulle tycka. Det andra var ett förslag om en bro över Öresund. Uh, och Det tredje var den gemensamma arbetsmarknaden. Öresundsbron fick vi vänta lite på, det nordiska samarbetet är inte alltid så jättesnabbt. Men Finland kom med i Nordiska rådet 1955 och arbetsmarknaden blev alltså verklighet redan den 2 juli 1954. Så det här är basically historien, och det finns några saker som jag tycker förtjänar att förtjäna lyftas upp ur den här historien. Det första är kanske den här historiska kontexten. Idag pekar vi gärna tillbaka på 50-talet som en nordisk guldålder då vi gjorde alla de här fina konventionerna. Men faktum är att den tidens nordister knappast tänkte så. Under efterkrigstiden var det många, speciellt i Danmark och Sverige, som hade jättestora förhoppningar om en nordisk försvarsunion, en nordisk tullunion, en nordisk ekonomisk union. Men av olika orsaker så blev det ingenting av någonting av det här. Och att vi fick då ett nordiskt råd, en passunion, en social konvention och en arbetsmarknad så såg många närmast som en sån här urvattnad kompensation för att vi misslyckades med de här stora projekten. I backspegeln tycker jag ändå att den tidens nordister bör vara ganska stolta för omständigheterna var ganska utmanande. 50-talet var ju kalla krigets liksom höjdpunkt eller lågpunkt. Det var varmast eller kallast, jag vet inte. Det var strax efter Berlinblockaden och Koreakriget och allt det här. Sovjet hade just tillverkat sin första atombomb. Och Norden bestod av tre NATO-länder, två neutrala länder. Finland hade ett avtal om vänskap, samarbete och bistånd med Sovjet. Och ändå lyckades man skapa en gemensam arbetsmarknad på tvärs av det här, de här gränserna. Så det visar på en, en viss styrka i den nordiska gemenskapen. För Finlands del var det här ju helt essentiellt för att vara en del av, av väst. Den andra saken som jag tycker att förtjänas betonas är hur konventionen föddes som en pragmatisk lösning lite så där, uh, vid sidan av uh, de stora diskussionerna. Det var inte liksom ett resultat av någon stor politisk vision. Politikerna fokuserar på de stora visionerna men byråkraterna förverkligade det som var liksom möjligt. Uh, mycket av det bästa i det nordiska samarbetet har fötts på det här viset genom att byråkrater och specialister har snackat ihop sig på tvärs av gränserna. Uh, Mera aktuella exempel är kanske, eller liksom för 20 år sedan så här, så roamingen i mobiltelefonin, den gemensamma nordiska elmarknaden och sådana här saker. Det är klart att det måste finnas politisk vilja men byråkrater kan vara förvånansvärt effektiva och innovativa om de får en möjlighet. Den tredje saken är hur konventionen börjar i ett land och sedan blev det två länder och sedan fyra länder. Island kom med först ännu senare, på 60-talet tog man bort kravet om arbetstillstånd och 1982 då en ny version av konventionen skrevs under så då var man med som en jämbördig partner. Men på ett ganska typiskt sätt i det nordiska samarbetet så var ändå alla fem länder med i diskussionerna om hur de här reglerna skulle se ut och de centrala myndigheterna sattes i, i, i kontakt med varandra. Så det fanns liksom en sån här förväntan om att det som var en bilateral lösning skulle bli en nordisk lösning så småningom. Uh, Den gemensamma arge, arbetsmarknaden var en succé uh, fast det tog en liten stund innan man fick saker på plats. I Nordiska rådet så talar man jättemycket om olika professioner, man talar om mediciner, alltså man talar om läkare och sjuksköterskor, hur, hur uh, utbildningar ska kunna liksom räknas till på på, på, på andra sidan gränserna och, och sånt. Här. Uh, men det var många som, som, som hittade ett nytt jobb och ett nytt liv i ett annat, annat land. Sverige var länge nettomottagare men det var också en hel del danska som flyttade till Norge och norrmän som flyttade till, danska, till Danmark. Men uh, om man räknar liksom flyttrörelserna mellan de tre skandinaviska länderna i tiotusental så räknar man migrationen från Finland till Sverige i hundratusental. Liksom åtminstone en halv miljon finländare flyttade till Sverige på 60 och 70 talet och Det här var jätteutmanande för både Finland och Sverige. Sverige var man orolig för den sociala belastningen som, som invandringen förde med sig och det tog länge innan stigmatiseringen av, av, av finnarna dog ut. I Finland var man orolig för att man gick miste av en jättestor del av sin arbetsföra ungdom och man pressade också Sverige till att låta finnarna liksom värna om sitt språk och sin kultur så att de kunde flytta tillbaka om de ville. Och på det här viset så har den här nordiska gemensamma arbetsmarknaden haft en stor betydelse för hur Sverige har format sin invandringspolitik, hur man ändrar tänkandet från assimilation till, till multikulturalism. Och på det stora hela så var det här en, en, en lyckad politik och idag är ju sverigefinnarna en etablerad del av den, av den kulturella, och ekonomiska och politiska eliten i, i Sverige. På 80-talet minskade migrationen äh, äh, mellan de här nordiska länderna och under de senaste decennierna så talar vi ju mera om, om äh, pendling och korttidsjobb och sådana saker. Det är det som vi förknippar den gemensamma nordiska arbetsmarknaden med. Och en viktig symbol för det här är ju den här Öresundsbron som efter 47 år av diskussioner äntligen öppnar för trafik den 1 juli 2000. Och den här Arbetsmarknaden har också en jättecentral plats i berättelsen om det nordiska, om det nordiska samarbetet. Alltså vi har upplevt jättemånga misslyckanden under, genom åren men vi har alltid haft de här tre konventionerna som har liksom, är som ett fundament som har hållit liv i den här nordiska tanken om att det centrala i vårt samarbete är att föra människor närmare varandra. Men vad är då statusen för den här arbetsmarknaden idag? Uh, jag skulle säga att den är i ganska god form för att vara 70. Uh, samtidigt så tror jag också att det finns en risk att den upplevs lite som en boomer av uh, de yngre generationerna. Uh, den gemensamma arbetsmarknaden skapades under en tid som, när folk flyttade till ett land och bosatte sig där. Och det funkar jättebra för det ändamålet, men det motsvarar som vi hörde inte dagens verklighet. Idag flyttar vi runt från land till land, vi kan bo i ett land, jobba i två och andra, vi kan ha ett företag i ett tredje land. Uh, vi uh, jobbar jättemycket på distans till, mot olika länder och, och så vidare. Jag skulle gärna säga att de nordiska konventionerna uppdaterades så att de uh, klarar av de här situationerna uh, bättre än de gör idag. Jag är jätteglad att höra att det finns ett nytt Öresundsavtal uh, men jag är också lite trött på alla de här speciallösningarna för gränsregioner. Uh, för minst lika många människor pendlar ju från Helsingfors till Stockholm, uh, från Köpenhamn till Oslo uh, och Ja, finns hälsopersonal som flyttar till, till, till Norge, eller pendlar till Norge. och Så här. Så jag hoppas att de här speciallösningarna kan bli gemensamma nordiska lösningar äh, på sikt. Det finns ju, det kan historien kanske äh, lära oss. med. Äh, lära oss, äh, eller liksom, Det finns möjligheter att lära från historien här. En, en stor utmaning är ju också EU-medlemskapet. Äh, men målsättningen med det nordiska samarbetet ska ju inte vara att diskriminera andra européer. Vad vi kan göra i Norden så är ju att se till att de nordiska länderna är så lika varandra som möjligt på arbetsmarknadsområdet. Jag hoppas att vi skulle kunna göra det i en ordentlig politisk målsättning, att harmonisera vår lagstiftning, våra praktiker och våra tolkningar av EU-direktiv. Sen undrar jag också om det kanske är byråkraterna snarare än politikerna vi ska hoppas på också idag. Jag tror att det ska vara viktigt att revitalisera det nordiska vardagssamarbetet mellan våra myndigheter, den nordiska transnationella byråkratin som Nordiska rådet och ministerrådet har upprätthållit. Idag har ingen tid att resa till en dansk kursgård längre och dricka öl i tre dagar som på det glada 70-talet. Att vi fick två dagar i, i den här gången är ett undantag. Men efter pandemin så har vi också lärt oss att, att man kan mötas och, och på Teams och Zoom och, och, och stämma av saker. Så tycker jag också att man kunde utveckla den här praxisen med praktikperioder i grannländerna. Och till slut tycker jag absolut att vi borde göra mycket mera för att hjälpa våra enskilda medborgare i deras nordiska vardag på det stora hela så funkar det ganska smidigt att jobba på tvärs av gränserna i Norden men vi hör fortfarande skräckhistorier om gränshinder med skatter, med pensioner och sociala förmåner. -identifikation är identifikationen en jättekonkret fråga men jag tycker också att vi borde satsa på handledning och information. Som individ känner man sig jätteliten och ensam när man kommunicerar eller slåss med två eller tre olika länders myndigheter. Vi har Info Norden som gör ett jättebra jobb men, men de kan inte göra mycket mer än förmedla telefonnummer och, och webbsidor. Uh, så kunde vi inte skapa några nordiska saksbehandlare som rent konkret tar tag i och hjälper de, nordisk, de enskilda medborgarna i deras problem. Det skulle också bidra till en mer positiv berättelse om det gränslösa Norden. Uh, och det, det är liksom klart att det uppstår gränshinder mellan självständiga stater men i Norden gör vi verkligen allt vi kan för att hjälpa våra medborgare. Det här tror jag skulle rusta den gemensamma nordiska arbetsmarknaden för om inte sina nästa 70 år, så i alla fall fram till 2030, som då är den här målsättningen. Tack. Om, om du stannar kvar en sekund, bara. Johan. Ja, vi ska gå vidare. Program. Jag måste få chansen bara att ställa en liten följdfråga. Jag tänker på, du nämner ju den här otroligt snabba utvecklingen som har skett. Vilka kommer då de mest efterfrågade kompetenserna att vara i framtiden? Vad säger du om det? Okej, okay, det är en bra fråga. Alltså det talas ju jättemycket om den snabba teknologiska utvecklingen och hur vi mycket, behöver en massa tekniska specialister och så här men om jag får dra hemåt istället så, så skulle jag säga att utvecklingen går så snabbt att det inte riktigt är möjligt längre att, att specialutbilda sig till något bestämt och hålla på med det resten av sitt liv. Så kanske, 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 och därför skulle jag vilja liksom slå ett slag för en, en traditionell akademisk humanistisk utbildning. Det funkar uh, i alla lägen? Ja, för det rustar en bättre än någonting annat för ett livslångt lärande. Så, ja. så det där. Ja, det. <laughs> eh, när du var 47 så blev du professor i Nordens studier och kunde då för första gången skriva under ett fast, en fast anställning, ett fast avtal. Mm, mm. Det här är ju väldigt vanligt i andra branscher också som vi jobbar nu. Gigekonomin, hur påverkar den den nordiska arbetsmarknaden? Gör den det och på vilket sätt? Ja, alltså mina vänner brukar säga att jag var den sista akademikern som fick jobb. Men, <laughs> på riktigt? <laughs> men jag vet inte, så illa är det kanske inte. Men alltså det här, fri och sånt här så det är ju en del av allt den här den alltmer komplicerade verkligheten som den gemensamma nordiska arbetsmarknaden borde klara av. Utvecklingen går kanske lite idag dag åt det hållet att vi tvingar folk till företagande för att det är så besvärligt att betala liksom löner och arvorden på tvärs av gränserna. Och jag skulle kanske, ja, är det den utvecklingen vi vill ha? Det är bara en öppen fråga. Då tar vi med oss den mm. under dagen, eller dag två. Tack så hemskt mycket, Tack. Johan. Tack.